morgon och välkomna tillbaka. Alltså jag kollar ut nu. Jag bara, det är snö. Men det är inte. Det är bara frost. Som ni kan se, det är lite vitt på gräset. Och sen är det helt vitt på taken. Och det är svinkallt. Alltså jag pallar inte. Gå till kök. Vi plockade inte undan disken som blev igår. Jag insåg nu precis att det fanns en ny säsong av American Horror Story som jag inte har sett. Säsong 10. Så jag blev asglad för att jag har typ inga serier att titta på. I min Postnord-app så står det att min nya kamera troligtvis kommer komma idag. Så jag tänkte att jag skulle lägga batteriet. Var är det? Batteriet som jag har till en gammal kamera. Ska lägga det på laddning. Alltså jag är osäker om man får med en sån här rem till kameran, men jag har ju faktiskt en till den gamla. Så då kan jag använda den. Så, nu laddar jag upp den. Så att jag kan använda kameran direkt när jag får den. Idag jag går faktiskt understället fram. Det är minusgrader och jag vill inte frysa. Jag hoppas verkligen att kameran kommer idag. Jag filmade grejer igen och som vanligt filerna försvinner. Så jag hoppas verkligen att det stämmer det som står i Postnord-appen att den kommer till ICA idag. För jag är så trött på den här kameran. Jag måste verkligen göra lunch nu. Jag är jättehungrig. Alltså, solen. Kolla. Så ljust och fint det är. Det känns typ som det var flera år sedan man såg solen. Vad fan ska jag äta? Det är frågan. Vi har inga matlådor kvar. Vi ska handla mat imorgon. Jag ska skriva en inköpslista idag så att jag vet allt vi ska ha. Så det är lite så här. Lite magert med mat. Vi har kokat ris i alla fall. Och jag vet vad jag ska göra. Jag ska göra stekt ris. Och så för att ha vad vi har helt enkelt. Jag skär upp hela pojolaken även fast jag inte ska använda hela. Och så tänker jag att jag fryser in resten. För den här kommer att bli icke ätbar alldeles strax. Här har vi lunchen. Inget jättefancy. Men jag bara slängde ihop lite grejer som vi hade. Sight test. Jag har faktiskt hittat min epilator som jag har. Jag har typ aldrig använt den. Bara några få gånger. För att det gör så jävla ont. Men jag tänker att jag tar typ så här lite i taget. Denna har jag. Jag har köpt den på Geekos någon gång. Jag ska fixa håret. Men jag vill bara att det ska torka lite till.
Det är fortfarande ganska blött här bak. Så jag ska låta det torka lite mer. Jag hade i en liten inpackning, färginpackning. Men alltså det blev verkligen jättefult. Det blev mycket fulare än vad det var innan. Nu ser mitt hår typ helt dött ut på grund av färgen. Jävla skit! Jag vill bara så här låta min naturliga hårfärg växa ut och sen gå upp till frisören och typ så här ljusa upp det lite på ett naturligt sätt så att mitt hår är fint, för nu är det bara jättefult. Ska vi se om det är någon status på min kamera? Nej. Samma som innan. Ja, håret får bara torka lite till så ska vi fixa det. Jag tänkte att jag ska platta det med plattång idag. Jag känner för det. Det var jättelänge sedan jag hade så här helt rakt hår. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance. Ska bara ta i lite hårolja. I missed you so I'm letting go of everything but. Jag vill ta såna. Jag kan typ knappt ens gå. Jag tror att jag ska sätta mig och sminka mig lite. Jag har inte precis någonting bättre för mig just nu. Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Jag har hämtat ut paketet. Vi ska öppna. Oj, den var bra inpackad. Ett KitKat. Här har vi den. Min nya kamera. Här är kameran. Den är typ, alltså den är mer plastig än den andra G7 X 2. Nej, jo, jag vet inte riktigt vilken det är jag hade innan. Den är lite mer plastig. Sen så kan man öppna den så här. Man kan även alltså vika ut den här skärmen så här så att man liksom kan ställa den. Det är ganska bra. För då är det typ lite som ett stativ i själva kameran. Den är väldigt lätt. Alltså den väger typ ingenting. Alltså jag tror nästan min mobil väger mer än denna kameran. Jag hämtade ett minneskort och kamerabatteriet, så tänker jag att vi testar. Vi sätter den på kameran. Och jävlar vad rött det är. Jag vet inte helt var är mikrofonen. Där uppe är den nog. Så, nu filmar jag med den nya kameran. Jag tror att jag kommer lite längre ifrån med denna. Jag är inte lika nära. Fokuset är inte lika snabbt. Det känns som jag kommer ur fokus väldigt mycket och det tar lång tid innan den hittar mig. Nu har jag satt denna nya kameran på samma ställe som den andra kameran stod på innan. Jag vet ju heller inte typ hur ljudet blev på denna.
Jag har kollat recensioner och de har sagt att det skulle vara bra ljudupptag på kameran. För det finns att man kan köpa en mikrofon till, men att det typ inte behövs för att ljudet är så pass bra. Ja, jag får helt enkelt testa mig fram och se hur det går. Så har vi min gamla här. Här kan ni nog se varför jag typ har tyckt att det är lite jobbigt att ha med den och sånt här. Objektivet är ju väldigt stort. Men annars så har det ju liksom varit en bra kamera. Men som sagt, den håller på att gå sönder. Så det är därför jag har velat ha en ny. En jättebra sak med den här kameran, eftersom den inte väger så mycket, så kan jag använda mina såna här små stativ som jag har. Som absolut inte har funkat med den förra, för det har bara liksom ramlat för att de klarar inte så mycket vikt. Jag provar filma lite nu precis. På lite random grejer. Alltså fokuset är inte jättebra. Men jag återgår, nu ska jag smaka en KitKat. Sebbe? Ja? Ja. Jaha. KitKat. Vad fick du KitKat? Ja. Vad då? I kameran. Ja, och trevligt att titta. Vi ska ta och laga mat nu. Jag börjar bli jättehungrig. Så vi behöver göra lite middag. Jag tror det blir spagetti och köttfärssås, för att det är det enda vi har så, som vi kan laga idag. Innan vi börjar laga maten så behöver vi ta tag i det här. All disk. It's cold outside. Keeps us warm. We can't spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is... Det känns som den här kameran är lite sämre på att filma i mörker. Det blir lite sämre kvalitet än på den sämre. Va? Än på den andra kameran. Det blir typ lite så här. Jag vet inte, det känns som det är typ någon så här smoothing. Smoothing. Eller är det smoothie i den kameran? På. Jag vet inte. Så konstigt ut. Storm is on its way, but as long as you're around, everything will be okay. Cause all I wanna do is spend this holiday. Jag stör mig väldigt mycket på att det blir så här utsuddat. Jag vet inte varför, för att det är precis, det är inte så när man ser det i, alltså på screenen, skärmen. När man inte filmar, men så fort man trycker på filma så blir det så. Det är störigt. Och jag har ändrat till olika kvaliteter och bla bla bla, men det blir inte bättre. Men nu så ska jag skriva en liten inköpslista. Så att vi ska storhandla imorgon. Vi ska ha samma kvällsmat imorgon och dagen efter det. Och då ska vi ha så här filet fishburgare. Vi behöver panera fisk. Sen ska vi fryspizza en dag. Sen så ska jag göra några julinspirerande rätter. Och jag kommer visa alla de recepten i en video. Så ni kommer få se allt hur jag gör det och bla bla bla. Och det kommer vara Viggo Janssons bland annat. Nu kommer vi så här. Det var ett besök. Jag fick faktiskt ett samtal från den här kliniken som jag har varit i kontakt med innan. Angående typ ett bedömningssamtal. Och de hade några tider. Så jag ska faktiskt dit imorgon klockan 10. Och träffa någon psykolog och ha ett bedömningssamtal. Jag
vet typ inte helt vad det innebär. Så jag får faktiskt ta och kanske gå och lägga mig lite tidigare idag. För att jag behöver gå upp tidigare än vanligt imorgon. Ta ju lite tid och ta sig dit med buss och såna här grejer. Och jag och Sebbe ska iväg och göra en liten rolig sak som ni ska få följa med på. Så jag vill gärna liksom ha typ sminkat mig och sånt innan. Så då behöver jag göra det innan jag ska dit där. Jag har börjat använda så här pyttesmå lösögonfransar i slutet. Tycker det blir ganska fint. Jag tycker inte om när jag tvättar mitt ansikte när jag har typ så här polotröjor. För jag tycker inte att jag kommer åt, alltså ner på halsen riktigt. Jag ligger lite back med min redigering och visningsbilder och så här. Jag vet inte, jag har typ inte så här känt mig inspirerad till att göra en bra visningsbild. Och så nu är det typ 3 videos jag laddat upp, men jag har inte gjort någon visningsbild. Men ibland hamnar man lite i sådana svackor när man liksom, jag vet inte, jag kommer inte på några bra idéer bara. Go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. All I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful. Nu ska jag försöka somna. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hej då. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moon. Let's go.